Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Tycker att matchen börjar ju... Det är ju tycker Örebro känns lite piggare än de här matcherna vi har mött dem senast, tycker jag. De har väl säkert revansch i blicken. Och, jag tycker det är hyfsat jämnt, men det är ryxande till utvisningen i första perioden. Och jag tycker att Örebro har ett bra powerplay idag som är effektivt. Vi hade tittat på ordentligt, men de lyckas ändå få in två mål i powerplay idag. Och det är där de, jag tycker att de är bättre än oss idag, det är powerplay. Tycker första delen tycker jag borde känns lite bättre än vad vi är. Jag tycker inte riktigt det är inte dåligt, men vi är inte riktigt där vi är nöjda med första perioden. Tycker att vi steppar upp lite bättre i andra perioden. Klart mycket bättre. Återigen så får de ett powerplay-mål och få lite momentum just i det. Jag vet inte, jag tyckte inte att spelmässigt att just då, men de gör det bra i powerplay och det är en spelform som man måste vara bättre i boxplay från vår sida. T-perioden tycker jag vi tar över matchen. Jag tycker att vi är bättre i T-perioden, ser vi också skottstatistiken. Leder Örebro från början, men vi tar över mer och mer. Jag tycker att vi skapar en hel del och tycker jag är väldigt, väldigt starkt av mina killar och kvittera eller reducera och kvittera 2-2 på bortaplan i en match som inte betyder för oss poängmässigt någonting. Att vi aldrig ger upp ett lag som kämpar in i det sista och lyckas få in en puck. Jag tycker att som helhet tycker jag var rättvist. Örebro börjar bättre. Jag tycker vi tar över halva matchen och tycker vi är bättre då, tycker jag. 5-5. Och sen om Örebro backade tillbaka lite grann och vill bevaka ledningen, det må vara hänt, men tycker våra killar steppar upp ordentligt. 2-2, sen torskar på straffar. Vi kunde ha avgjort, tycker jag, på övertiden när vi fick ett powerplay där 4-3. Men det såg ju lite segt ut. Men vi försökte och vi förlorade på straffar. Ja, jag tycker vi börjar ganska bra faktiskt. Då får jag även ta ledningen där i PP. Andra perioden tycker jag är ganska jämn också. Men fast lite fördel för oss. Vi har några jättebra chanser, men vi lyckas trycka in den i powerplay igen då. Sen i tredje, första 10 tycker jag de är bättre. De tar över. Vi blir lite för försiktiga. Vi slutar spela, tycker jag. Men efter 10 minuter där så tycker jag att vi kommer tillbaka och gör saker bättre. Så de skapar inte så mycket. Sen får de powerplay och gör den, och då blir det ju lite mer nerv då, naturligtvis efter 1-2. Inte så mycket chanser de skapar. Jag tycker vi dödar över, gör det bra på slutet. Sen får vi inte ut pucken precis innan. Vi vinner TK och ska bara få ut den, måste vi få. Men sen slappnar Julle av tyvärr för ett ögonblick, och det är smart av deras spelare att lägga mot mål och den sitter så. Man är alltid besviken när man tappar så tätt in till slutsignalen en poäng. Men sen är det skönt att få båda poängen. Det tycker jag var rättvist sett på hela matchen. Ja, 3 av 4 matcher nu har ni gjort mål i powerplay. 4 mål totalt. Ja, det är bra. Ja, vad är det som har hänt? Ja, vi spelade på ett litet annat sätt och tänker mer skott och ja, skottstyrning, skottreturer. Det är väl det. Det måste kännas skönt inför play-in. Ja, det känns bra. Det gäller bara att bibehålla det. Men det ger lite självförtroende i den spelformen, naturligtvis. Jag vill ha två gnuggar ganska mycket med att det är. Ja, men det gör man hela säsongen. Så det är väl. Så är det. Det brukar gå i vågor där också.